Gasa, håll emot. Tryck ner. Eller dra ner. Svenskar dricker i genomsnitt 1,75 liter mjölk per vecka. Det kostar en familj ungefär 6 200 kronor per år. Under 2024 har mjölkpriserna stigit på grund av flera faktorer. Bönder behöver tjäna mer pengar för att kunna ställa om till ett hållbart jordbruk och göra Sveriges matförsörjning säkrare. Även minskad mjölkproduktion i EU och ökade priser på smör och mjölkpulver har höjt kostnaderna. Dessa faktorer påverkar alla som handlar mjölk i butiken. För oss som vill bilda familjer i framtiden blir då frågan, hur ska vi ha råd med alla dessa kostnader? Jag läste en artikel idag om att mjölkpriserna har gått upp och jag har kommit på en lösning. Så jag tänker att jag ska ta mig ut och lära mig mjölka själv. Så kanske vi kan skaffa en egen ko. Vad tycker du om det? Oj, det låter som en väldigt tidskrävande grej. Vad heter du och vad jobbar du med? Jag heter Åse och jag är mjölkbonde. Men vad innebär det arbetsmässigt att äga en ko? Väldigt mycket tid. Hur mycket tid? De ska ha mat och de ska ha skötsel hela tiden. Så att, och det är ju en 365 dagar om året jobb. Men hur mycket mat äter egentligen en ko? Det kan inte vara så mycket. Ska man säga då? Kanske 5 kilo mat någonstans. Om dagen? Mm. Oj. Är alla mjölkkor kvinnor? Ja, det är de ju. De måste ju få en kalv för att kunna få mjölk. Samma som vi kvinnor. Väldigt svårt för en man att få ett barn. Hur ska de föda barn utan killar? Man inseminerar. Får de ett besök eller ett Nej. BF? Nej, det är min arm som hjälper dem. Din arm? Alltså du inseminerar? Mm. Oj. Jag inseminerar alla kossorna. Men kolla vad full, man ser hur mycket mjölk som är här i. Och nu håller den på att mjölka. Jag kollade i 4 stycken. Så torkar vi. Säger man bröstvårtor? Nej, spenar. Spenar. Högsta. Precis. Kan du tänka här? Gud! Spenen som ni klingar, nu måste du stasa. Så att du inte håller emot här. För att annars åker mjölken upp igen. Så att stasa, håll emot. Tryckning. Eller dra. Oj! Ser du det här? Hur länge lever en mjölkko? Våra mjölkkor i alla fall, de blir någonstans uppåt 12-13 år. Det finns äldre också. Jag tror att genomsnittet i Sverige dock är bara 6-7 år. Hur gammal är en ko när den börjar ge mjölk? Hos oss är de ungefär 3 år. När de är 3 år gamla så kan de få sin första kalv. Sen så i teorin så mjölkar de i 12 månader. Sen måste de få en ny kalv igen. Hur känns det för dig? Det känns bra. Det är jag och mitt gäng. Det här låter ju som att... Alltså för att jag tänker att jag vill att det ska vara en långsiktig investering. Då behöver jag hela tiden skaffa nya kor egentligen. Lite så, ja. Oj, oj, oj. Okej. Så vad hade ditt tips varit till mig om jag vill skaffa en egen ko? Jag skulle inte rekommendera dig att köpa en egen ko i och för sig, men ja... Först och främst får de inte ens vara ensamma, utan de måste ha en kompis. Så finns det någon lag på det att jag inte får ha bara en ko? Jajamensan, det gör det. Alltså det här var mycket svårare än vad jag tänkte. Jag var faktiskt otroligt självsäker och tänkte att jag ska skaffa en ko. Den kommer ge mig mjölk i 13 år. Den kan stå på min tomt och äta mina 15 kvadratmeter gräs.
Hej. Alltså det kommer inte bli någon ko. Det var alldeles för dyrt. Så vi får fortsätta köpa mjölk i mataffären bara.